Hej och välkommen till Rapodden som i detta avsnitt ska kolla närmare på Investors Q4-rapport för 2023. Investor är ett investmentbolag, alltså ett bolag som äger andra bolag skulle man kunna säga och är ett av Sveriges absolut största bolag själva. Investor har 360 000 ägare ungefär på Avanzas plattform och om det inte är den mest ägda så är det en av de absolut mest ägda aktierna i hela Sverige. Värderas nu till strax över 700 miljarder och Wallenberg-familjen är den största ägaren här med 20% utav kapitalet och 43% utav rösterna. Investor delar upp sig i 3 olika segment. Man har noterade bolag, man har Patricia Industries och man har investeringar i EQT. De noterade bolagen, ja det hör man ju på namnen vad det är. Det är helt enkelt deras portfölj med bolag som är noterade på någon börs. Bland annat då Atlas Copco, ABB, AstraZeneca och med flera, du kan se där i listan. Patricia Industries är då onoterade bolag man har. Mölnlycke är det klart största man har där som vi kommer se senare på en tabell. Till sist investeringar i EQT. Där har man dels ett ägarskap i EQT, alltså börsnoterade bolaget, och sen har man även en del pengar då som förvaltas i EQTs olika fonder. Kan väl säga att fördelningen mellan de här 3 är att de noterade bolagen står för ungefär 70% utav Investors substansvärde och Patricia Industries 20% och EQT 10%. Jag kan väl vara någon enstaka procents skillnad där, men i det stora hela kan man tänka 70-20-10% i fördelning mellan de här segmenten i nuläget i alla fall. Substansvärdet då, alltså hur mycket de olika bolagen är värda tillsammans som finns i Investors portfölj, och det här gäller då samtliga 3 segmenten där. Vi har inte en uppdelning här, kommer in lite senare på det. Vi kan se de olika bolagen är värda individuellt, men här ser vi då för hela Investor som vi kan se att det är justerat substansvärde i de svarta kolumnerna och linjerna som vi ser här, och i blått då har vi substansvärdet då icke justerat. Kollar vi på just substansvärdet ser vi sedan förra Q4-rapporten att det har ökat med över 100 miljarder på ett år här, alltså från 604 miljarder till 716 miljarder i nuläget, eller ja, fram till sista december 2023. Eftersom att delar av portföljen, eller ja, till och med den största delen av portföljen är noterad, så ändras ju de här siffrorna lite grann varje dag börsen faktiskt är öppen. Ser vi till substansvärde per aktie så har vi också sett en rejäl ökning det senaste året, från 197 kronor per aktie i Q4 2022 till 234 då i den senaste Q4-rapporten här för 2023. Här ser vi substansvärdet i Investors olika noterade innehav, alltså vad deras egen andel är värd. Atlas Copco till exempel är ju värderat högre än hela Investor, över 700 miljarder de också, men 143 miljarder som vi ser där i den här kolumnen är alltså då vad Investors del utav sitt ägarskap i bolaget är värt. Och det är ju då som vi ser Atlas Copco och ABB som är de klart största innehaven här. Kan ju notera en ganska stor spridning i framgångar för de här olika bolagen. Atlas Copco har ju gått riktigt bra. Ja, de brukar väl gå bra överlag, men har ju haft en riktigt bra tillväxt här nu på sistone, och Saab har ju växt rejält nu då tack vare det betydligt mer osäkra världsläget vi har i världen just nu. Sen har vi ju Electrolux har ju haft det riktigt tufft nu på sistone, och ja, Ericsson har väl inte haft många rätt de senaste åren, även om man hade en del positiva nyheter där i senaste kvartalet. Här har vi då Patricia Industries portfölj då utav onoterade bolag, som vi ser att Mölnlycke är det klart största innehavet här, är ju nästan 4 gånger större än näst största innehavet. Sammanlagt är de här bolagen värderade till 174 miljarder, kan jämföras då med 576 miljarder för den noterade portföljen. Sen har jag ingen tabell här nu för EQT då, men deras värde räknas till 82 miljarder i den här senaste rapporten. Då ska vi kika på vd-ordet som lyder på följande sätt. Kära medaktieägare, under det 4:e kvartalet ökade vårt justerade substansvärde med 8%. Vår totalavkastning uppgick till 12% jämfört med 14% för SIXRX avkastningsindex. För 2023 uppgick tillväxten i vårt justerade substansvärde och vår totalavkastning till 24 respektive 26%, medan SIXRX steg med 19%. 2023 var det 13:e året i rad som Investor-aktien överträffade index. Världsekonomin höll uppe relativt väl under 2023 och störningarna i leverantörskedjorna minskade. I takt med att inflationen mattades av började marknadsräntorna att sjunka, vilket gav bränsle åt börserna. Samtidigt återstår många utmaningar. Vi har en svår geopolitisk situation, inklusive de fruktansvärda krigen i Ukraina och Mellanöstern, som också kan orsaka förnyade störningar i de globala leverantörskedjorna. Dessutom visar de stora ekonomierna Kina och Tyskland tecken på svaghet och konsumenterna är under fortsatt press. För Investor var 2023 ett starkt år.
Vårt justerade substansvärde nådde ett nytt all-time high och passerade 800 miljarder kronor. Noterade bolag överträffade 6RX och många företag tog viktiga steg för att ytterligare stärka sina marknadspositioner och förbättra effektiviteten. Patricia Industries visade stark organisk omsättningstillväxt och rekordvinst. Många strategiska initiativ genomfördes, inklusive Laboris förvärv av Urotronic som skapar stor tillväxtpotential. Trots en tuff marknad nådde EQT sitt mål om att resa 20 miljarder euro till EQTX. Drivet av den underliggande kassaflödesgenereringen är vår finansiella ställning starkt när vi nu går in i 2024. Noterade bolag. Totalavkastningen för noterade bolag uppgick till 25% 2023 jämfört med 19% för 6RX. Atlas Copco, ABB, SEB, Saab, Wärtsilä och Sobi bidrog mest. Under det fjärde kvartalet aviserade Epiroc förvärvet av Stanley Infrastructure, vilket stärker positionerna i attraktiva segment inom infrastruktur och anläggning främst i USA. Electrolux Professionals förvärv utav Tosei stärker erbjudandet på den viktiga japanska marknaden avsevärt. Baserat på sin innovativa teknologi och sitt konkurrenskraftiga erbjudande ingick Ericsson ett strategiskt 5G-avtal värt 14 miljarder dollar med AT&T. I november aviserades att Mats Ramström kommer att avgå som vd för Atlas Copco. Mats har spelat en mycket viktig roll i att utveckla företaget till dess nuvarande starka position. I januari 2024 utsågs Wagner Rego till ny vd. Med sin framgångsrika historik inom kompressorteknik och sina starka ledaregenskaper är jag övertygad om att han kommer att bli en utmärkt ny vd för företaget. Patricia Industries. Under det fjärde kvartalet uppgick Patricia Industries totalavkastning till minus 1%, drivet av starkt vinsttillväxt och stark kassaflöde, motverkat av negativa valutaeffekter och multipelkontraktion. Då vi använder 3 månaders rullande marknadsvärden för jämförelsebolagen då vi värderar våra onoterade företag har börsrallyt under det fjärde kvartalets senare del inte fått fullt genomslag i värderingen av Patricia Industries. Totalavkastningen för helåret var starkt och uppgick till 24%. 2023 uppgick omsättningstillväxten för de större dotterföretagen till 16%, varav 9% organiskt i konstant valuta. Vi ser att EBITDA ökade med 26%. Under det fjärde kvartalet ökade omsättningen med 11%, varav 8% organisk och justerat EBITDA med 22%. Kassaflödet i förhållande till EBITDA, som började återhämta sig redan under de 2 senaste kvartalen, förbättrades avsevärt och nådde 105%. Under kvartalet rapporterade Mölnlycke organisk omsättningstillväxt om 9% i konstant valuta, drivet av samtliga affärsområden. Även Woundcare växte med 9%. EBITDA-marginalen förbättras avsevärt jämfört med föregående år som påverkades av produktionsstörningar och kostnader för omorganisation. Med stöd av sitt starka kassaflöde distribuerade Mölnlycke 300 miljoner euro till Patricia Industries. Labori växte 7% organiskt. Den rapporterade marginalen påverkades av kostnader för förvärvet av Urotronic och betydande investeringar i Optilum. Den underliggande marginalen var fortsatt god. Advanced Instruments rapporterade 2-siffrig organisk tillväxt för andra kvartalet i rad och en betydande marginalexpansion. Investeringar i EQT. Under kvartalet ökade värdet på investeringar i EQT med 16%, drivet av EQT AB. Nettokassaflödet till Investor uppgick till 1,2 miljarder kronor. 2023 var värdeökningen 17% och nettokassaflödet till Investor i stort sett 0. Finansiell ställning och utdelningsförslag. Med låg nettoskuldsättningsgrad och betydande bruttokassa, inga låneförfall förrän 2029 och starkt underliggande kassaflöde är vår finansiella flexibilitet hög. Investors styrelse föreslår en utdelning om 4 kronor och 80 öre per aktie för 2023, en ökning med 9% från 2022. Framåtblickande. I dagens komplexa omvärld fortsätter vi att fokusera på att framtidssäkra våra företag genom att driva strategiska initiativ utan att kompromissa när det gäller effektivitet. För oss handlar det om att driva hållbarhet, dra nytta av innovation och ny teknologi, inklusive AI, ta fram konkurrenskraftiga lösningar och bygga starka kundrelationer. I vårt värdeskapande arbete utgör vår portfölj av starka företag med ledande positioner och hög lönsamhet en utomordentlig bas. Under det fjärde kvartalet kommunicerades att jag kommer att avgå som vd vid årsstämman i maj och att Christian Cederholm, Head of Patricia Industries, kommer att efterträda mig. Vi har arbetat nära tillsammans i över 20 år och jag känner Christian som en skicklig investerare med en starkt intresse för att utveckla företag och människor. Jag är övertygad om att han kommer att leda Investor framgångsrikt med starkt fokus på att skapa attraktiv långsiktig avkastning till er kära medaktieägare. Citerat Johan Forsell, vd och koncernchef. Och ja, tack får vi säga för de fina vd-orden. Här ser vi utdelningen för 2023 års vinst, 4 kronor 80 öre som vi hörde där nyss, en ökning med 9% jämfört med 2022 och det blir en direktavkastning i dagens kurs på ungefär 2%.
Ett par övriga punkter här. Ja, vi hörde ju precis där på slutet i vd-ordet att Johan Forssell lämnar som vd i maj, vilket innebär att han bara har ett kvartal kvar att rapportera i sin nuvarande position, och Christian Cederholm tar över, som har jobbat i Investor i över 20 år och har sedan 2017 varit chef för Patricia Industries, så att inte helt oväntat en intern lösning på vd-positionen. Sen så börjar det bli intressant att se om man kan tänka sig förvärva något nytt här nu, Investor. Man har 24 miljarder i sin kassa. I och för sig 9 utav dem tillhör Patricia Industries. Jag vet inte om de får eller vill skyffla fram pengar hur som helst mellan de olika segmenten. Men om vi kollar på hela summan där, 24 miljarder, det motsvarar ju hela Investors innehav i Saab, som är 30% utav det bolaget. Så att man har ju finansiella muskler att kunna kliva in med en rejäl stek i något bolag här, eller några mindre om man så önskar. Så att ja, det är spännande att se här framöver om man kan kanske ta in något nytt här nu under 2024. Till sist då kursutvecklingen, som ser väl ut som den brukar göra, går stadigt uppåt. Här ser vi sedan starten på 2019 upp 147% på den tidsperioden, handlas nära all time high, inte riktigt men nära in på. Är väl aldrig så att man kommer få bäst utveckling under något enskilt år med Investor, men på längre sikt så är det väl nästan alltid en bra utveckling man sett i det här bolaget. Då återstår det bara att påminna om att detta bara är en kort presentation av ett bolags senaste rapport och ska inte tolkas som någon form av rekommendation av bolagets aktie. Kom också ihåg att all form av investering är förknippad med risk. Tack så mycket för att du har lyssnat eller tittat på Rapodden, som du finner dels på YouTube och som podcast i videoformat på Spotify, eller endast med ljud där du lyssnar på podcast. Ni får det så bra där ute, så hörs vi i nästa rapport.